Välkomna till Sveb TV och jag sitter här idag tillsammans med Conny Andersson. Välkommen. Tack så mycket. Och Lennart Mattikainen, välkommen. Tack. Jag tänkte vi skulle lyssna på ett ljudklipp som har cirkulerat upp som låter så här. Det är lite vägbrus. Vad säger ni om det här? Vad får ni för tankar om en sån här ljudfil? Ja. Hur mycket hörs den? Svårt att göra bedömning. Beror på hur landskapet ser ut då. Det här låter ju mer som en explosion. Så att det här är, det är en hel del frågetecken kvar kring det. Tack ska ni ha för att ni vill dela de här tankarna. Tack. Tack. Så det är ju en väldigt, väldigt stor kraft som möter varandra i det här.